och valuta bara. Ja, men det är så jävla. Om den tar i nätet först. Går in på den sen. Men. Det var inte den vägen du skulle ta, alltså vad ska den är skitbra. Ja, det är gött. Den är skit. Jag ska ta fem. Det värsta är att det är vem bestämmer att trädet skulle vara vägen där? Nej, man får slå den på grind på utslaget, det gör inget.
Jag ville ligga vänster här. Men jag såg inte flaggan.